Ja, Kristina, vi har fört ett samtal, du och jag, om mentorskap. Tycker du att du fick fram det som var viktigt runt mentorskap? Ja, jag tror, jag känner mig ganska tillfreds ändå med möjligheterna att få berätta om i alla fall mina erfarenheter utav att vara mentor och i viss mån även leda mentorskapsprojekt. Sen vet man aldrig det här om det om människor som ska lyssna på det, om det går hem, om jag har varit tydlig och innehållsrik, vilket man naturligtvis önskar att man skulle vara. Så ni som tittar nu, gå gärna in på www.recondo.se, för där får ni veta själva hur det blev med det här med mentorskap, hur pass tydligt det blev. Jag har fått någonting med mig hem idag i alla fall. Så bra. Tack, Kristina.